Varmt välkomna till Skogskompis. Mitt namn är Carl Johan Moberg. Ni som tittade på ett inslag lite tidigare här i vintras såg att jag var uppe i västra Jämtland och träffade Håkan Bergstedt där på Mittnorr skog och fastighet. Då var vi ute i skogen och tittade på vilka förutsättningar man har för skogsbruket där uppe. Men nu har jag kopplat upp en både mot Håkan och hans kollega Erik som tillsammans driver Mittnorr skog och fastighet. Hör hur de pratar om hur de arbetar med skogsförvaltning mot deras kunder, det vill säga markägarna. Hur de jobbar med att hitta rätt fastighet och hjälpa till med köp av en fastighet. Och samtidigt andra tjänster som de har i sin portfölj. Så kolla nu! Jag heter Håkan Bergstedt. Jag jobbar och driver Mittnorr skog och fastighet tillsammans med Erik Svensson. Vi är verksam i främst Jämtland men även i Västernorrland och den mellersta delen av Norrland. Jag heter Erik Svensson och jobbar på Mittnorr skog och fastighet tillsammans med Håkan Bergstedt. Håkan och jag, vi har ungefär 35 års erfarenhet av skogsförvaltning. 2015 så startade vi Mittnorr skog och fastighet just för att kunna utforma tjänster och jobba på det sätt som vi vill och på ett sätt som vi tror att skogsägarna uppskattar. Vi är verksamma i Jämtland och Västernorrland och jobbar med i stort sett samtliga förekommande uppgifter inom skog och skogsbruk. Jag har läst lite om er köpa skogstjänst på er hemsida. Kan inte du Erik berätta lite mer om den? Jo, vi har en tjänst som heter Köpa skog. Och där hjälper vi folk som vill köpa skogsfastigheter. Antingen om de ska köpa skog för första gången eller om de har tidigare innehav att hitta rätt objekt. Olika blivande skogsägare har olika önskemål. En del vill hitta en fastighet för att komma åt bra jakt. En del ser det som en investering. Och olika skogsägare har olika stor plånbok. Och tillsammans med de blivande skogsägarnas önskemål så utformar vi så hjälper vi till att hitta bra fastigheter som passar dem. De här personerna som ni hjälper, vart kommer de ifrån? Ja, det är väl främst söderifrån kan man säga. Men även en hel del lokala intressenter. Det kan vara de som driver ett företag och tjänar lite pengar som vill investera i skog. Eller de som bara har någon dröm och en känsla av att vilja äga en skogsfastighet. Jag satt med Håkan förra veckan ute på skoten, så pratade vi en del om virkesmarknaden och då pratade Håkan om att det är ju ett bra flöde med virke mot Norge. Och vi vet att norrmännen gärna köper fritidshus i Sverige, men är de även här och köper skogsfastigheter? Ja, de köper en del skogsfastigheter men de köper nog betydligt fler fritidshus än skogsfastigheter. De har lite andra jordförvärvslagar i Norge så att jag tror de flesta norrmän inte känner till hur enkelt det är att köpa skog i Sverige. Mm. Nej, men man kan väl säga det här med att köpa skog i Jämtland, det är ganska unikt om man säger i Sverige. Eftersom att en dålig fastighet i Jämtland, den är riktigt dålig. Och en bra fastighet i Jämtland, den är otroligt bra. Och skillnaderna är jättestora. Men priserna på fastighetsnivå, de dras oftast mot ett snitt. Och exempelvis kan man säga att i vissa delar av Jämtland så är boniteten jättehög. Och virkesmarknaden är jättebra i och med att det finns flera privata sågverk. Och det är bra sug efter virke. I andra delar av Jämtland har lägre bonitet och längre till industri. Det finns färre virkesköpare. Men konstigt nog så betalar sig snittpriserna på fastigheterna är oftast skiljer sig inte så mycket som de borde göra. Vi vet att det finns de som tittar på det här som gärna skulle vilja köpa skog. Har du tre korta råd till de här? Tänk ut ett mål varför du ska bli skogsägare och hur länge du har tänkt äga fastigheten. Gör en 10-årsbudget då du ser ett flöde på inkomster och utgifter så du ser att du kan hantera fastigheten ekonomiskt. Anlita någon som har lokal kännedom så att du inte köper en dålig fastighet och betalar för mycket. Då är det bättre att köpa en bra fastighet och betala lite mer men att det är en riktigt bra fastighet.
Den största risken egentligen det är att köpa gammal skog där det kan bli någon form av inskränkning i form av nyckelbiotoper eller reservat. Och det måste man känna till då, när man lägger bud på en fastighet. Vissa fastigheter har, finns det stora risker att det blir inskränkningar på. Fjällnära fastigheter, det är ju taget beslut att de ska ersättas. Men det är inte säkert att inskränkningar i skogsbruket utanför fjällnära gränsen ersätts. Så det är nästan lite högre risk där. När man väl har köpt den här fastigheten då är det ju viktigt att förvalta den väl. Håkan, ni har ju lång erfarenhet kring skogsförvaltning. Kan du berätta lite hur ni jobbar med skogsförvaltning mot era kunder och vad de värdesätter och vad ni tycker på? Ja, det egentligen viktigaste när vi börjar en skogsförvaltning mot en kund, det är att vi får klart för oss vad kunden har för målsättning. Vad vill de komma med sitt skogsbruk? Det kan ju variera väldigt mycket. Men det må vi känna till ganska bra för att kunna lägga en plan för skogen. Det är viktigt att vi känner till vilken strategi kunden har med sitt skogsägande, för att det lägger ju grunden till det förslag som vi kan ge så att de blir skräddarsydda för just den markägaren. När vi har den delen på plats så försöker vi att lägga upp en långtidsplan, kanske 10 år eller någonting, för att ha lite grann en ryggrad och utgå från under kommande år. Och den här långtidsplanen så bryter vi ner varje enskilt år till en årsbudget där vi sätter lite mer skarpa siffror. Vi budgeterar i intäkter och utgifter så att markägaren får lite mer konkret och ta ställning till. Vad vi ser är väldigt viktigt där är att vi jobbar som en helt fristående förvaltare. Vi upphandlar all virkesförsäljning, vi upphandlar entreprenörstjänster, vi ser till att kvalitetssäkra jobben. Och det vi tar betalt ifrån våra kunder, det kommer de alltid att se på en faktura. Vi jobbar inte med provisioner gentemot virkesköpare eller på något sätt. Utan vi vill att vi jobbar fullständigt transparent mot våra kunder. Så att de vet vad våra tjänster kostar och de kan se det. För då säkerställer vi att vi sitter på samma sida förhandlingsbordet som vår kund gentemot övriga intressenter. I övrigt när det gäller skogsförvaltning så är det mycket, mycket mer som kan tillkomma än skogsvård och avverkningar. Vi har intrång exempelvis. Det är ganska vanligt att vi hjälper våra kunder med vidreservatsbildningar så att det görs korrekta värderingar, att de får en korrekt ersättning. Det kan vara mindre intrång i form av täkter, vindparker. Vi har ett antal upplåtelser som vi hjälper till med, jaktarrenden, tomter, etc. Så det kan tillkomma väldigt mycket kring ett skogsägande där vi erbjuder en heltäckande tjänst och heltäckande service för våra kunder. Så att vi har ett nära samarbete så att vi kan företräda dem mot olika intressenter utifrån det önskemål de har. Det här med att vara professionella rådgivare, ta betalt för tjänsterna och sen fullt transparent både i de tjänsterna utför men även i virkesaffären. Sånt gillar jag att höra. Men jag vet ju att ni är även duktiga på att märka ut gränser. Och gränser är något som jag tycker varenda markägare borde ha bra, för att det är alltid bra att ha koll på det. Erik, kan du berätta lite om den här tjänsten som ni har? Ja, vi tar ju på oss att leta rätt på att märka ut förstörda rågångar, förstörda fastighetsgränser. Förut så hade ju Lantmäteriet en tjänst som kallas för gränsutvisning. Då de gjorde det här jobbet, men det har de slutat med sedan några år tillbaka. Nu är det ju ganska lätt att nästan hitta gränsen med dagens GPS:er och en fastighetskarta som grund. Men det gör ju tyvärr att det blir mer och mer fel i skogen eftersom fastighetskartan och GPSen sällan visar exakt var gränsen ligger. Så det vi gör det är att vi letar åt gamla rågångsstenar och gamla rågångsmarkeringar i form av råstenar och så tar vi upp en rak linje mellan dessa. Så att vi fastställer exakt var gränsen går. Och det här är ju ett litet detektivarbete.
att det är ju, att de här rågångarna kan ju se, vara unik på en fastighet, och då måste man gå bakåt och kolla lite. Ja, vi börjar ju egentligen, i de flesta fall så börjar vi att titta det gamla lantmäteriet arkiv för att se när fastigheterna är klyvda. Och lite grann beroende på när de är klyvda så är det olika avstånd mellan råstenarna. Numera så är det vanligaste, det är ju att det är 100 meter. Men förut, om de är delade på längre tillbaka, så då är det ofta 178 meter. Alltså 300 alnar eller 100 famnar. Och lite sånt där, det detektivarbetet, det består till del att hitta två stenar, mäta avståndet däremellan och därefter veta vilket avstånd man ska leta nästa stenar på. Och ja, det som är roligt med det här jobbet, det är just att vi använder en väldigt bra noggrann GPS som ligger på ungefär noggrannhet på plus minus 30 cm vid goda förhållanden. Men innan vi kan börja använda den, då måste vi gräva i marken och hitta fasta markeringar att utgå ifrån. Så det som är roligt med det här jobbet, det är kombinationen mellan teknik och skit under naglarna helt enkelt. Skogskunskap och hitta i fält. Ja, det låter ju nästan som det är lite arkeologi i det hela också. Att då ta reda på hur man gjorde då förr i tiden och sen samtidigt då få gräva lite på lite skit under naglarna tillsammans med en supervass GPS hitta rätt. Ja, nej, men det är faktiskt ett jätteintressant jobb och det är ett jobb där man egentligen inte konkurrerar med någon annan aktör, utan de flesta tycker det är bra att rågångarna blir markerade. Det är ju väldigt vanligt att någon av markägarna har avverkat för mycket träd eller för lite träd vid tidigare avverkningar, och det ser ju vi när vi tar upp rågången. Och det behöver ju inte vara så särskilt många meter man har avverkat över eller avverkat för lite förrän det blir ganska stora pengar. Så att ta upp rågångarna, det är väl investerade pengar. Jag tycker att det är ett jättebra medskick till de här som tittar på Skogskompis. Tack Håkan och Erik på Mitt Norr. Att prata skogsförvaltning med er är för mig väldigt givande. Intressant att höra hur ni tänker, hur ni jobbar och hur ni framförallt jobbar med transparensen inom skogen. Precis som vi på Virkesbörsen gör. Har du frågor eller tips på några som vi skulle besöka på Skogskompis, maila då på skogskompis@virkesbörsen.se. Håll utkik på nästa avsnitt så syns vi. Tack, hej!